Välkommen till Sundsvalls församling på bönsöndagen. Jag läser ur Romarbrevet kapitel 8. I hoppet är vi räddade. Ett hopp som man ser uppfyllt är inte något hopp. Vem hoppas på det han redan ser? Men om vi hoppas på det vi inte ser, då väntar vi uthålligt. På samma sätt är det när anden stöder oss i vår svaghet. Vi vet ju inte hur vår bön egentligen bör vara. Men anden vädjar för oss med rop utan ord. Och han som utforskar våra hjärtan vet vad anden menar. Eftersom anden vädjar för de heliga så som Gud vill. Jag står vid ljusbäraren i Sundsvalls Gustav Adolfs kyrka. Hur många ljus har tänts här och hur många böner har betts? Tänk om ljusbäraren hade kunnat tala. Tänk om den kunde berätta om allting som den har sett och hört här inne. Men den avslöjar ingenting. Den bär i förtroende alla böner, alla rop i förtvivlan och alla tysta rop. Inte heller avslöjar den några böner av tacksamhet, förtröstan och hopp. Bönen är en mötesplats mellan Gud och människan. Och det är en mötesplats som ur smittsynpunkt är fullständigt riskfri. Bön behöver inte vara någonting svårt och speciellt. Man behöver inte använda några särskilda, finstämda, kyrkliga ord när man ber. Utan Gud har lovat att vara nära och lyssna på var och en som vänder sig till honom i bön. Bönen är en närvaro i ensamheten och en chans att få göra något i en tid som präglas mycket av vanmakt. Jag tror att om jag ber för en människa så påverkar det inte bara henne utan även mig själv. På det sättet så är bön någonting som kanske påverkar mitt inre mer än mitt yttre. I texten jag läste från Romarbrevet så står det: men om vi hoppas på det vi inte ser, då väntar vi uthålligt. Uthållighet, ett ord som nämns ofta i samband med pandemin. Uthållighet i vårdens resurser. Uthållighet i att följa riktlinjer och rekommendationer. För vi hoppas på det vi inte ser. Vi hoppas på plana kurvor och skyddade riskgrupper. Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Som Jesus själv den strålar skön. Vad ingen sett, vad ingen hört, det har han i tiden fört. Och vill du själv den vägen gå, så är han så. En väg till Guds Jerusalem.
kärlekens Gud. Tack för att du har gett oss bönen som en mötesplats med dig. Vi ber dig om hjälp för alla som är sjuka, för alla som just nu kämpar för sina liv. Om hjälp för alla som vårdar sjuka. Om hjälp att bära vår egen oro och vanmakt. Vi ber om hjälp för alla som oroar sig för arbete och ekonomi. Vi ber för alla vi saknar och inte kan möta nu. Gud, ge alla människor en hand att hålla i, ett ljus i mörkret och en framtid med dig. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.